Den 16 juni 2007 åkte morsan Gudrun Hellgren till Stockholm eftersom hon hade lyckats skrapa fram 3 tv-apparater på sin trisslott. Så det blev flyg till Bromma. Färden fortsatte sen till Hilton Hotel vid Slussen. Här kommer vi in i rummet. Se vilket rum. Va? Ja, det är jättefint. Se. Här i Gamla stan, ja. Jag känner dåligt till här. Ja. Det är vid Slussen då. Med solsken och fasen. Strykbräda, strykjärn och hela faderullan, va? Ja, det var du extra nöjd med. Ja, jag vet inte hur min tröja ser ut. Badrum. Mm. Dusch. Jag kanske inte ska gå in här nästan. Se. Det är ju inte klokt. Mm. Man blir så dra för persiener när man sätter sig där då. Ja, absolut. Sånt ärligt. Så det är enda nämnare utöver hela slussen. Och här finns det fön och allting om man skulle behöva. Är det här då? Jag vet inte, du får tryck på det lite. Va? Där spolade jag. Jag trodde det var något. Ja. Vad det nu ska vara. Det är både till hår och fötter och hela fanstyget. Kommer du inte använda badrummet någonting eller? Ja, vi får se. Ska borsta tänder? Ja. Tror du det kostar det här rummet då? Men det måste vi fråga efter. Mm. Det måste ju kosta 1000 kronor per natt. Ja, det här är ju någonting som man inte skulle få vara med om inte man hade tagit en lott. En reklamfilm, eller? Ja. Är du provsängen också, eller? Jag kan ju slänga mig på den. Rummet kostar annars 4 000 kronor för en natt. Bra. Oh, det var inte dåligt. Det var inte dåligt. Vad är det här? Nej, se. Från och när man har tappat en knapp så är det bara att se i den. Topplöv. Öppna dem med. Mm. Här ska man ha på fötterna här. Se. Och så får du den där. Titta, alla storlekar. Den här har jag. Se, man räcker till. Hej! Jag vinkar. Hej! Oj! Och här står det att man är välkommen till Slussen. Det var inte dåligt. Så var det dags att äta. Morsan tog en soppa med smak av västerbottenost till förrätt. Jag tog en råbiff. Vad äter du för någonting? Jag äter någon soppa här. Kall soppa. Med, jag vet inte, 17. Vad den heter nu då? Vad hette den nu då? Västerbotten. Det är ost och det är allt möjligt gott. Kvällen var fin med utsikt över Gamla stan. Men den stora dagen, det var nästa dag. Det känns bra det. Väldigt. Vilken dag. Ja, nu är det morgon. Har du sovit någonting eller? Jo, jag vars. Det har jag det.
Ja, ska du gå upp nu då eller? Ja, får vi göra det. Det regnar som var den nu. Mm. Ja, oavsett regn eller ej så var det snart dags att göra det stora skrapet. Allt mellan 50 000 och 5 miljoner kronor kunde det bli. Är du nervös? Ja, jag vet inte. Det känns som det skulle vara bra om det var över nu. Mm. Så att jag vet inte. Och bilen kommer nu. Ja. Och Tilde var det inte? Tilde var det inte. Det är en annan en. Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Men i alla fall. Ja, vad tycker du om det där? Ja, det var hemskt synd det. Mm. Jag tyckte det skulle vara så roligt att få träffa henne. Mm. Oh, absolut. Come closer, God, I gotta be, I gotta be. Inte låter den så här, Karamia. Det är dags att komma limousinen. Kvart i tio. Måns Zelmerlöw med en något nedtonad version av Karamia, en liten söndagssoft variant. Han kommer tillbaka senare i programmet och ska på lite frågor. Då får du träffa Måns Zelmerlöw också då. Ja, men det har jag inte tänkt med. Du är inte intresserad av han eller? Så var stunden kommen. Det var dags att åka till TV4-huset. Vi ser här. Limousinen var i tid. Så det var bara att kliva in i bilen. Färden gick genom Stockholm. Är du till nu med magen? Ja. Så var vi framme. Med var också en person från Lotteriinspektionen och en person från Svenska Spel. Hur gör vi nu? Du har lagt lite smink, ser jag redan. Ja, jag vet inte. Kan du ta lite på läpparna kanske? Och att lägga på lite mer smink, det krävs för att vara med i TV. Hon är inte här, Paula. Du har glasögon. Paula? Nej, vad heter hon? Tilde. Ah, Tilde. Nej, hon är ledig idag. Så en generalrepetition inför det som skulle komma. Morsan fick provskrapa. Vi tittar på TV ska kunna se hela tiden vad du skrapar fram. Börjar du här då? Hur skjuter du med handen? Jag har aldrig tänkt på det. Jag får ta det på den. Och där, ja, den lägger du bort. Och så vänder jag så. Mm. Och så ska jag börja med den här. Ja. Är det några siffror på den här då? Jo, det var ja, det. Ja. Men det är liksom... 5 miljoner slotten där. Ja, precis. Det var den vi tog, ja. Ja, men 500 000. Och så ska du försöka skrapa fram så att tittarna ser ordentligt. Ja. Nej, men det här har jag sett på hemskt många gånger. Ja. Det känns väl bra? Ja, det här känns bra. Ja. Nu var det dags att gå ner till studion. Vi har bråttom idag. Mm. Ja. Vad står det? Moster? Nej, eller? Moster. Nej, moster. Eller där är bara koder för att det ska bli rätt när man lägger in det i systemet. Aha, okay. Så det är ingenting. Nej. Det är ingenting. Den tränger. Ja. Vi fick vänta en stund innan det var dags. Trevlig personal tog väl hand om henne. Åh ja, nu ser hon allt lite nervös ut. De ska prata film nu i 3 minuter. Sen smyger du och jag in. Där borta. Så kommer Elisabeth ner till dig. Mm. Då skrapar du. Mm. Och sen kommer hon gå bort från mig. Åh, tack så, grattis. Och då stannar du där. Ja. Du går inte med henne tills de kommer hämta dig. För i så fall kanske du går rakt in i kameran. Jag står tills du kommer. Det är skärad ut som man kan. Nej, inte minst den lilla blodet. Så var det dags. He may be the face.
face I can't forget. A trace of pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that someone sings. Vi ska se. Vi ska ta oss av en liten trisskraparen. Julen Helgen, du morgon. Hej. Du kommer från Gotland. Ja. Egentligen från Jämtland. Ja, det är ju så. Och du ska skrapa lite kanton då. Så kommer vi igång lite grann. Ja, jag tar. Hur känns det? Det är spännande. Brukar du köpa lotter? Ja, ibland. Ibland. Så, då börjar jag skrapa. Jag tror att skrapandet är ingen match för dig, för du lär dansa. Ja, visst. Fortfarande i din ålder, det går bra. Ja. Oj, nu, titta. 3 miljoner 300 000. Är det folkdans, står du? Ja, Visby folkdansland. Och hur länge tänker du fortsätta med det? Ja, så länge de vill ha nu det. Ja. Förbi 80-årsstrecket. Ja, precis. Oj, nu har du 2 på 3 miljoner här. Nu är det spännande. Nej. Ska jag börja där? Ja, gör som du vill. Det är det som gäller den här siffran. Jag får inte styra den här. Jaså. Vad tycker du? 300 000. Har du 3 stycken där? 300 000. 300 000. Ja, det är ganska mycket pengar det också. Det är mycket också. Jag skulle få 50. Ja, så det var det du hade räknat med? Ja. Och vad skulle du göra för dem nu? Lite småsaker som jag eller lite stort direkt. Byta fönster på huset var det någon som sa? Ja, med dörr. Dörr, okej. Okay. En dörr som kan snöja in. Mm. Ja, för 300 000 kommer du få en väldigt fin dörr. Ja, vad bra. Grattis. Tack. Så var det klart. Och det var dags att lämna studion och TV4. Oh, tack så mycket. Jag går ner och filmar allt då. Jaha. Visst. Jaha. Jag fick mig allt då. Ja, det kan du tro det.